Då ska jag visa hur man tar ner Team Rocket Leaders i era. Jag testar fram. Bästa är att du har Kyogre med Surf. Och sen Electric Pokémon. Samuraikon och Melmetal. Du måste ha Kyogre och Melmetal. Det är de två som är viktigaste. Kyogre för att ta ner henne själv. Eller med mental, det spelar ingen roll. Men du måste ha Kyogre till den sista också. Så använd bara en gång som bit. Ska jag visa bara vad jag menar. Kyogre måste ha på slutet också. Det är jätteviktigt, annars kommer det inte klara. Först tar ni en sköld som bit till med mental. För att med mental snabbt ger power. Power, yes! Nu är det dags att döda två stycken labbas. Alltid använd sköld. Sist, du bäst använder sköld till den sista. Använd bara sköld. Jätteriktigt, ha Melmetal med elektrisk attack och Kyogre med surf. Annars omöjligt ta det. Nej, jag kunde inte få excellent, det var inte bra. Sådana jag dog för det, helt sjukt. Jag är inte säker att jag tar det. Du är en mot en kanske, med en sköld också. Kom igen! Du har inte power up, Raikon. Nej, det var inte excellent, det var inte bra. Snälla, han har is! Shit! Kanske skulle använda Raikon för sen med mental. Nej! Jag använde fel Pokémon, det var inte bra. Nej, varför använde jag Power? Shit! Det var misstag, kom och fråga på grund av det. Om jag får power skulle jag vinna, jävla skit.